30 sekunder. Femton sekunder. Startbilen rullar, är klar för start. Och vi har hästarna med 100 kvar. Där släpper bilen fältet. Fyra Carlsen öppnar mycket bra. Tar hand om ledningen före fem Domingo Frey. Som tredje sju Arno Deles. Som fjärde ett Romantico. Framför övertar jag är nummer fem Domingo Frey och Adrian Collini. På utsidan Arno Del Est. Romantico finns som tredje sju. Arno Del Est tar över ledningen. De andra hästarna spår nummer tre. Timotej Freda. Sju Arno Del Est med Romantico nu på utsidan. Fjärde invändigt nio Unmec Dor. 500 meter gick på en 10,0. Ett Romantico fortsätter framåt och med 1500 meter kvar till målreglopp för sju Arno Del Est och ett Romantico leder. Domingo Frey har positionen som andra häst på innerspåret. Romantico drygar ut sin ledning har tiotalet meter till andra hästen med 1350 meter kvar till mål. Andra utvändigt är det för 10 Billy Time. Tredje utvändigt är 13 Paulino. Då är 10 Billy Time på väg framåt i tredje. Som femte häst på innerspåret, två Lemon Brodder där bakom, 14 Stålbos King som avslutar på innerspåret. Ett Romantico passerade varvet på en 12,1. Då finns det en ny ledare med ett varv kvar till mål, 10 Billy Time. I rygg på ledaren då ett Romantico. Tredje utvändigt för 12 OM Escobar, fjärde utvändigt 11 Oxidizer. Femte utvändigt 8 Slade och HH. Avslutare gör 7 Arno Del Est, de har galopp. I inledningen. 10 Billy Time och Flemming Jensen för ett Romantico Carl-Johan Jeppsson. Timotej Fred och Johan Untersteiner finns som första häst i andra spår. 1500 meter gick på kilometertiden en 13,8. 16 fart på den första femringen på slutvarvet. Ett Romantico i rygg på ledaren. I tredje spår ser vi nummer 13 Paulino. Får med sig nummer 12 OM Escobar 11 Oxidizer. Tredje invändigt för 5 Domingo Frey. Flemming Jensen har 350 meter kvar till mål tillsammans med 10 Billy Time. OM Escobar finns som andra häst i tredje spår. Försöker bakom gör 11 Oxidizer. De andra häst i andra spår med 4 Caro Ten. Rygg på ledaren 1 Romantico. Men det är 10 Billy Time som svänger in på upploppet och har 150 meter kvar till mål för Flemming Jensen. Hästen är på väg mot sin 20:e seger i karriären. Bra spurt mitt i banan av 11 Oxidizer. Men det är Flemming Jensen nummer 10 Billy Time. Diskvalificerade hästar nummer 5 Domingo Frey och nummer 8 Slade HH.
Resultat lopp 6. Här vann nummer 10 Billy Time och Flemming Jensen. 2 mål nummer 11 Oxidizer, Fredrik Claesson. 3 mål nummer 12 OM Escobar, Peter Untersteiner. 10, 11, 12.